Här ser vi total ödeläggning av en gammal göteborgsk pärla. Den gamla husbåten som står utanför NCC:s kontor här vid Göteborgs kaj 7 nummer 3. När som helst nu kan vi se en explosion uppstå. En okontrollerad upphettande reaktion. Kan se lågorna ta fart i taket igen här. Brandmännen, de kämpar med intensitet för att få lågorna under kontroll. Men det är förgäves än så länge. För elden vidtar makten återigen efter flera timmars försök. En folkmassa har ansamlats för att titta på detta spektakel. Men till deras förtret är ännu ingen explosion här. Men nu kanske vi kan få någonting här. Så, här har vi explosionen. Nu kan vi se explosionen ta fart. Här vet ni. Vi borde bara filma där utan det. Ja, man kan ta bort rösten sen. Ser inte det här stabilt ut eller? Men det är bara för att det är insamlat nu. It's actually exactly like TV.